Så, det ska bli jättespännande nu att få höra från Anders Harlin från SLU som ska ge oss så ska säga, det akademiska perspektivet här nu. Så jag lämnar över till dig direkt här. Ja, tack så mycket. Jättekul för att komma med på ett sånt här event också. Det är sånt som jag också då undervisar en del om för lantmästarprogrammet och agroekologiprogrammet också. Så att det kändes mitt i prick det här. Så att, jag ska prata lite grann om det här och referera lite grann till både till studier och lite grann ett synsätt kring de här frågorna. Och det har varit jätteintressant att höra hur ni har jobbat hittills i olika roller här kring praktik och rådgivning. Så liten inledning och lite grann om betydelsen av animaliska livsmedel och sen kring just att värdera produktionssystem och hur det är gjort i olika delar. Och det handlar ju om klimat, resursanvändning, proteineffektivitet, mark, jord. Biologisk mångfald lämnar jag, då hinner vi inte med. Det kommer Victoria ta sig efteråt. Men naturligtvis är det ju så här att vi har de här problematiken kring negativ miljöpåverkan från jordbruket. Men jordbruket kan också göras på väldigt olika sätt. Så att det kan finnas, och det behövs då det här pålitliga verktyg. Och vi hörde precis då innan att det är mycket, mycket schabloniserat och det stämmer liksom inte riktigt överens. Men, och att det hörde vi att det här med policy och beslut och hur man förbättrar sin gård och sånt är jätteviktigt. Behövs verktyg för att hantera det här. Och det där kanske inte är helt utvecklat, men det ska vara väldigt spännande att följa projektet här från Helena här som jobbar med de bitarna. När det gäller, ja, och vi nöts ju av budskapet här. Det är väldigt enkelt budskap. Man ska spara på planeten och klimatet och ändra på matsystemet. Vi ska äta mindre kött och sånt där. Vi hör de här sakerna utan att kanske egentligen reflektera. Eller många reflekterar inte riktigt på vad som händer. Va? Men sen i forskningen ändrar sig också lite grann. Och vi har hört det här det farliga röda köttet. Va? Och vi måste ändå komma tillbaka på att det ger oss massa nyttig näring, våra animalier på olika sätt. Va? Och det kanske inte är så farligt som man tänker sig. Och det här med kolesterol var ju otroligt farligt och mättat fett var det farligaste. Men och smör var livsfarligt när jag växte upp på margarin. Alltså, men det vanliga felet när människor äter och får problem med detta är att man utesluter eller överkonsumerar vissa livsmedel. Man identifierar sig med en viss grupp som ska äta en viss typ av föda här. Och att man också betraktar en motsättning mellan mat som kommer från växter och djur. Så att, det är där vi ligger någonstans tycker jag att vi måste förhålla oss till detta. Och mjölk och mjölkprodukter har varit i skamvrån, men det finns ingenting egentligen vetenskapligt som bevisar det här. Va? Det är nyttigt med mjölk och mjölkprodukter helt enkelt. Och även kött har ju då hängts ut och med hjärtinfarkter eller stroke. Här har man tittat på köttätare och vegetarianer och egentligen det fanns. Äter man kött så kanske man har en lite större risk att få hjärtinfarkt, men är man vegetarian så får man stroke. Pest eller kolera, varsågod och välj. Och proteinbehovet på människan har man liksom börjat komma ner här. Vuxna friska, 0,66 gram per kroppsvikt. Det är liksom en bottennivå och för att ligga på en säker nivå så bör vi upp i 0,83 på vuxna människor. Va? Och sen så hörde vi innan då med gravida, lakterande kvinnor, barn, unga människor ska äta mer helt enkelt. Men man måste också uppmärksamma att äldre behöver mer protein i sin kost. Så det är ganska mycket högre än vuxna på en säker nivå här faktiskt. Och äldre äter kanske lite, de får ett lågt proteinintag, de är också, har inte fysisk aktivitet. De drabbas av sjukdom, inflammation och det gör dem att de behöver ett högre proteinbehov. Men allt det här leder då till minskad muskelmassa och de minskar de också sin fysiska aktivitet ännu mer och får svårt att gå upp ur sängen och fåtöljen och allting. Och det gör att de får en bristande funktion och så drabbas de av fallolyckor och sjukdom och död. Så att vi måste se till att våra gamla också får rejält proteinintag och det är ju absolut enklast att fisa det genom att äta animaliska
produkter. Det här finns ju mediala grejer, alltså det är äldre som larmar om de här sakerna och man får den här äckliga maten. Det här har ju också varit uppe på tapeten i skolorna också, att man tycker att maten är äcklig som är växtbaserad. Den är inte tilltalande på särskilt mycket, va? Och den uppfyller nog inte riktigt näringsbehoven heller på ett bra sätt. När det gäller när värdera våra livsmedelssystem här då, va? För så kan man titta på emissioner och resurser som används, va? Och jag menar, vi har klimatpåverkan, biodiversitet, vi har övergödning på olika sätt och försurning och toxicitet och ozonbildning och hälsa hos människor, kan man ju liksom titta på ena kolumnen och den andra är resurserna, det är förbrukning, fossila bränslen, ja, olika vatten- och jordbruksmark, stadsutbredning etc. och omvandling av naturmark etc. till skog och sånt. Så att det finns olika sätt och man gör då inventeringar som vi har hört här innan då. Om man ser vilket foder man stoppar in och vad har det för till exempel har det kostat så att säga i fossila bränslen eller i annan typ av emission på olika sätt, och så stoppar man in det i beräkningarna här och så ser man också vad som kommer ut och så kan man dela det här då med en nyckeltal på olika sätt i slutändan. Och det gäller ju också att sätta gränserna någonstans var man räknar med, och det, tyvärr så är man inte riktigt 100 då, en del så handlar från gårdsgrind eller en del så räknar längre fram i kedjan också, alltså så här på slakteri, att man tar med slakteridelen också till exempel. Men i princip så kommer jag, finns det en kritik mot de här sakerna och framförts av flera forskare också, att man tittar ju på en, oftast bara på en miljöeffekt, och ger ju en dimension, va? Men jordbruk och livsmedelssystem är ju komplexa och multifunktionella. Och det här är ju faktiskt ett stort problem. Jag menar, koldioxidekvivalenter är ju inte något näringsvärde i dem i sig, va? Så att det blir ju jobbigt att äta koldioxidekvivalenter. Det kan vara bra att äta protein och vitaminer och energi. Men koldioxidekvivalenter har inget näringsvärde egentligen. Och sen är det den här, ja, att det är en inventering då, den ögonblicksbild som man använder sig av, va? Det är en genomsnittlig prestanda, i alla fall de forskningsrapporter som finns. Va? Sen är det ju bra med de här inventeringarna som gör att man kan gå ut i fält och se. Va? Men man ska också tänka sig att vi har en processorientering, alltså att vi ser hur processen ser ut, hur omvandlar den en resurs till en nyttighet. Helt enkelt. Och den processorienteringen kan man lära sig mycket av också. Och man kan också göra en modellberäkning utifrån dem. Och sen är det här med linjära samband. Jag har några exempel på det sen. Va? Men att man använder sig inte av feedbackmekanismer eller dynamiska effekter, alltså i beräkningarna. Det, i LCA-analyserna här. Va? Och det är också ett stort problem, för att man drar fler slutsatser också. Jag kommer också visa kring det här. Och sen är det här då med scenarier och förutsägelser. Scenarier är ju att man har tänkta uppsättningar på hur resursanvändningen ser ut, medan en förutsägelse beräknar man liksom fram utifrån givna förutsättningar hur det kan se ut om 50 eller 100 år till exempel. Och sen är det här som jag sa precis också med jämförbara studier. Vad är gränserna helt enkelt för dem? Och det gör ju att som vi hade här med på fisken 2,5 kilo per kilo filé, och det framfördes då med grisen också 2,5 kilo, men det är hela slaktkroppen, och då kommer med den, och det har ändå grisar ganska bra utbyte, så då kommer upp i 3,2 kilo räknat ut här. Men det är ju ändå samma härad, vilket gör att det är ganska små skillnader förhållandevis ändå. Och sen så är det relevant att räkna med summor och nettoeffekter här. Det finns processer inom vårt jordbruk som inte funkar så bra med det. Va? Och det nämndes också, det finns ju då standarder för hur man ska jobba med LCA här också. Det är 14, 140, 44 då, va? På en ISO här. Va? Och
den definierar det här som den kvantifierade prestandan hos ett produktionssystem, och det här används som referensenhet, och det bör definiera egenskaper hos produkten, då de här prestandaegenskaperna. Och det ska också vara meningsfullt, det ska förbättra praxis i till exempel jordbrukssystem i förhållande till produktion av tjänster, hållbarhet och näringskvalitet. Och man ska ha liksom med sig det, man kan liksom inte jämföra helt olika produkter heller, va? Det stämmer inte. Och, men det, man har en förenklad bild många gånger. Och det här förs ju kraftigt ut till beslutsfattare i organisationer, och individer använder det också. Va? Så att jag menar, därför skolmaten ser ut som den gör på många håll. Med till exempel kött en gång i veckan och så. Va? Och gamlas, att man ska ha massa böngrytor till gamla människor som kanske då kommer lida av näringsbrist och få ett sämre liv helt enkelt. Och ja, det här är väl common goods nu, men den miljömässiga belastningen då är carbon footprint, alltså koldioxidavtrycket här, och räknas ut som den producerade mängden koldioxid och metan gånger 25 ungefär, och lustgas då gånger 298. Det finns lite andra siffror ibland, va? Ibland så använder man också ett begrepp som heter global warming potential. Jag har inte tagit upp det här 100%, men det finns en helt ny rapport på hur man bör behandla stabila utsläpp av metan helt enkelt. Och som då ligger på ungefär en fjärdedel av koldioxidavtryck, alltså av det här 25. Alltså det, man bör nere i 5-6 någonting. Så att en helt ny artikel som publiceras i Nature här. Men vi har de här beräkningarna då, och det har berättats lite grann att man har per massenhet, per kilo produkt och per protein kan man räkna också, eller ett sammanvägt näringsinnehåll, jag kommer till de här. Och sen så har vi då andra mått där man kan räkna på odlingsbar mark eller kolinnehåll. Biodiversitet, så det är en rätt svår sak, jag lämnar den så länge här. Men det här med massenhet är stort problematiskt, va? Och det här jag har diskuterat med kollegorna på SLU också ibland, och sagt så här kan ni inte göra, och jobba med matklimatlistor och räkna per kilo mat helt enkelt. Ni måste ha det här i näringsbaserat i alla fall, och hur det kommer in i en diet på hos människor då, va? Så att och man kan ju också räkna då till exempel protein, och det har en del gjort också, en del forskare gjort. Va? Så att det, men man beaktar inte aminosyraprofil, och att man beaktar inte heller att biologiskt värde hos växtprotein generellt är lägre än hos animaliskt protein här till exempel. Och sen så, ja, och när man tittar egentligen på de här så har man en generell bit kring när det jämför vegetabilierna, alltså leguminoser, bönor och sånt har ett lägre avtryck än en spannmål och enkelmagade och idisslarna då helt enkelt. Men samtidigt ska vi också veta att ja, vi äter 11 kilo morötter. Och skulle vi ersätta vårt ätande av till exempel nötkött, så måste vi äta 3 kilo morötter för att få i oss lika mycket protein, för att få i oss lika mycket protein som är 100 gram nötkött. Och det där gör ju att ni ser variationerna i hur morots klimatpåverkan av morot mellan 0,1 och 0,9 och nötkött mellan så att säga 10 och 40 beroende på vad man använder. Så nästan så att nötköttet plockas bort då, va? Men nu finns det också lite andra nyttigheter i morötter än i kött, men det finns också nyttigheter i kött som inte finns i morötter. Så att den här balanserar. Jag kan gärna ha en morot tillsammans med min pasta bolognese. Det är alldeles utmärkt. Och tittar vi på näringstäthet så finns det inte så mycket. Man är inte riktigt överens hur man ska räkna på detta. Det finns ett antal olika sätt att räkna på det. Och
rekommenderat dagligt intag är, finns det i Norden då, 22 näringsämnen då. Och räknar vi då här, räknades med man en svensk studie på, för 10 år sedan på olika drycker då. Hon hade fler drycker än de här tre. På mjölk, sojadryck och havredryck. Och på massbaserat så låg väl mjölken då ungefär på ja, ett, alltså 100 gram CO2 per 100 gram mjölk. Va? Och ja, sojan och havredrycken låg väsentligt mindre. Men börjar man titta på näringstätheten och räkna fram ett näringstäthetsindex, då blir ju liksom den här havredrycken ganska rejält mycket sämre då. Och mjölken blev väldigt mycket bättre. Va? Och det här har jag försökt framföra ett antal gånger här. Och det är bra att se på innehållet på protein. För havredrycken innehåller 1% protein och mjölk innehåller 3,4%. Bara där är en stor skillnad, men det är ett antal andra. Sen har Oatly i alla fall uppgraderat lite grann och stoppat in några fler syntetiska saker i den. Så att den här skillnaden har blivit mer utjämnad. Om man räknar på samma sätt. Men det är inte publicerat, men jag har själv räknat på lite grann. Nu ska vi se. Där har vi nästa här. Och ja, vad är det som påverkar hur det ser ut då? Ja, om man ser på olika produktionssystem inom mjölk då. Va? Så Irland, Tyskland och en tysk studie. Eller att de här studierna kring mjölkköttsystem och med högavkastnings inriktning då, va? Och de gröna här ligger över ett då på, från Irland här, men avkastningen är ju lite lägre i de där gårdarna, och det är också en spridd skur här. Och tittar vi på det här med kombinerade raser här, ofta simmental med köttproduktion också, så kanske man också ser en spritt skur. Och ser vi på de här högavkastande besättningarna så verkar de också fungera. Ha en liten, i alla fall en del gårdar lyckas ganska bra där och komma ner i koldioxidavtryck. Alltså man är nere i 0,8 här då, de bästa. Men vi ser också att det är ganska stor spridning på dem. Och det här gör ju då att arbetet ute på gårdsnivå blir jätteviktigt, hur man kan liksom flytta de sämre gårdarna till att bli bättre. Det måste vara nya. Det finns alltså publiceringar här från den som internationella på detta. Och tittar vi på en svensk studie från några år sedan här, där man satte väl gränserna fram till mejeri, eller in i mejeriet också, va? Men att man och hamnar då på 1,2. Den flesta ute från gårdsgrind ligger på 1 ungefär. Men att man helt enkelt också börjar jobba med att se vad är bästa sätt att jobba på. Va? Man höjer mjölkavkastning, man förbättrar djurhälsa, drar ner inkallningsålder, minskar dödlighet, könssorterat sperma, bästa teknik i gödselhanteringen. Och biobränslen och titta på foderproduktion och spill i kedjan, minska det, bättre foderkvalitet. Och då är det en potential att dra ner här, och det här är ju ändå några år sedan, alltså 2014 då ungefär, som den här studien gjordes av Rice och Ulf Sonesson då, som jag hade och pratade på annars mjölk då i fjol då. Och han var inte där, men jag fick framföra det här till honom i hans ställe, men han så strax över 0,6-0,7 här, alltså det ser ganska bra ut här. Man kryper neråt helt enkelt om man gör rätt saker utifrån koldioxidutsläppen här. Och tittar man ett antal studier här så ser vi hur de här förbättringarna i kedjan har gått. Alltså det går bättre och bättre helt enkelt, för att avkastningarna ökar, man är mer effektivare i produktionskedjan här. Och det finns också ett mål till exempel i Finland, och de har nästan sagt att de är klimatneutrala här också kring det här. Och vissa, till och med Arla gick ut och sa att man var klimatneutral därför att man hade en kompensationsdel också i det här. När det gäller nötköttsproduktionen så är vi, finns det studier på detta. REX-projektet, ett Interreg-projekt, man tittade på olika
extensiva, intensiva, gräsbaserade och ungtjurar. Och foderförbrukningen är ju naturligtvis väldigt hög på de här DQ-systemen och lägst på mellankalv och lite mitt emellan på de andra. Tittar vi på klimatavtrycket så blir den ju högst på DQ-systemen, men vi har också mest kolinlagring i de systemen faktiskt här. Och vi får också titta på vad är det som händer med konkurrens och protein i distlar mot människa här. Vi har gräsbete kan vi i princip inte utnyttja medan de andra ligger. Spannmål är ganska bra, men biprodukterna är sämre. Och ger vi de bara grovfoder, ja då är ju, producerar man protein utan att konkurrera mot humant ätbart protein, så det där blir ju jättebra. Va? Och för de här köttmodellerna så är det samma sak då, att den här extensiva kon, en Highland Cattle, har ju en ganska bra omvandlingsförmåga att producera mer humant ätbart protein än stoppar i. Och det är också de här betesbaserade stutarna, medan de andra ligger under. Va? Så att ska också ta hänsyn till de bitarna. Och ja, konkurrera om mark. Vi tar det här med produktion av animaliskt protein. Den viktiga biten här handlar ju om att det är en dynamik i systemet. Alltså att producerar man mindre och mindre animaliskt protein från en odlingsbar mark, ja, då minskar ju inte så att säga behovet av odlingsbar mark i motsvarande grad, utan den kommer ju att öka om vi ökar andelen vegetabiliska proteiner, för att det finns helt enkelt biprodukter från den här marken, och det finns en tänkt till vänster och verkliga värden till höger här. Och så att den linjära sättet att se på det hela är helt enkelt felaktigt. Man måste se det dynamiskt här. Och några ord om erosion och bara betydelsen av att täcker vi jorden med odlad mark, så minskar erosionen ganska rejält. Och även betesteknik har betydelse. Vi kan få väsentligt mindre erosion från betena om vi använder betestekniken på rätt sätt här. Och markkål, det finns massor med spännande saker kring det, och jag är nästan tiden ute här, men tittar vi på som jag sa, att intensiva system, kalv, ungtjurar, så har ett litet bidrag till kol till mark eftersom mycket spannmål. Men har vi mycket vall, så är det någonstans mellan 3 och 7 kilo i de här beräkningarna från Mogensen. Och det här med adaptive multi-paddock grazing, som det heter, Stanley här, fick en rejäl minskning också en 30% minskning av koldioxid ekvivalenter per kilo slaktvikt då. Och man kan ju ifrågasätta, går det verkligen summera de här sakerna till ett enkelt värde? Och det problemet är ju att marken i sig är så pass viktig. Börjar vi ta bort kol från marken, ja, då försvinner mycket av det vi tror. Allting är ju dynamiskt här, va? Så vi måste ta hand om det här. Och ja, förmågan att förädla enkla råvaror till högvärdiga livsmedel räknas ju inte in, det framfördes ju. Och den här LCA är bara en inventering. Nej, vi kan inte jobba på ett annat sätt. Va? Och man kan jobba med andra sätt än LCA. Man måste helt enkelt säga att det finns dynamiska och komplexa samband och multidimensionella utfall. Och det finns metodik för det, att jobba med det helt enkelt i dynamiska modeller. Så, och det viktigaste i den här bilden, jag tänker sluta nu, det är att ett ensidigt fokus på klimateffekter som leder jordbruket bort från hållbarhet, både på kort och lång sikt. Och vi kan inte använda oss av den här summerade LCA-analysen, det är min sakerna. Okej, jag slutar där. Och jag stopp share, så. Ja. Också. Tack så jättemycket. Jätteintressant. Jag känner att vi sparar frågor till slutet. Vi har en talare kvar så vi hinner med det, och så samlar vi frågorna till slutet där.